Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen kom vi in på Gunnars nya boksläpp och har PR-kampanj för att fortsätta att parasitera på Palmemordet genom att fortsätta mörklägga det verkliga händelseförloppet. Vi visade i konkreta detaljer hur Gunnar förminskar uppgifter, trots att han mycket väl vet vilka belägg det finns för motsatsen. Sorgligt nog är det fortfarande ingen som ger sig på Gunnar för att fortsätta smutskasta dessa vittnen, när han ska ge sken av att vara på Stig Engströms sida, men berättar inte om de uppenbara lögnerna som Engström bjudit på i utsagorna. I denna del tar vi direkt vid och börjar komma in på Gunnars nya villospår. Det mest häpnadsväckande villospåret av dem alla. Det handlar om fallskärmsjägare. Det skulle alltså varit redan i november 2016 som Palmeutredningen skulle ha haft kunskaper om fallskärmsjägare som skulle ha haft en stay behind-anknytning. Så i Gunnars resonemang, om jag nu överhuvudtaget förstår vad han svamlar osammanhängande om, så fanns det så kallade likviditetsfallskärmsjägare som skulle ha utfört mordet, baserat på att Olof skulle ha varit på väg att läcka någon typ av information till ryssarna inför det stundande besöket och att han då var en säkerhetsrisk för nationen. Självklart spär Gunnar på den fiktiva historien med att dra upp högerspöket igen med de strömningar som fanns vid denna tid. Självklart är inte det här Gunnars egna uppfattning, utan bara Gunnars uppfattning om vad Palmeutredarna 2016 började rota i. Snälla, börjar verkligen inte alla andra förstå hur Gunnars retorik fungerar när man tydliggör vad han säger och inte säger? Självklart nämner inte Gunnar något om att Palmeutredningen träffade Göran Björkdal under de här åren och fick ta del av all den informationen som han hade om Sydafrikas inblandning. Ännu en gång kliver Otto in och högläser en fråga som Gunnar gett honom, om kopplingen mellan fallskärmsjägare och stay behind, och som Gunnar precis redan har svarat på. Avslöjande och uppenbart att Otto bara följer manus och inte ens kan anpassa sig till vad Gunnar precis berättat. Sedan kommer Gunnars utläggning om hur stay behind skulle ha opererat om Sverige blev ockuperat eller i ett hotat läge. Det lustiga är att Gunnar pratar helt generellt om den hemliga organisationen, helt utan att förklara att det var en NATO-organisation och att ockupationen bara handlade om att ryssarna skulle kliva in i Sverige. Är det vänstermänniskan i Gunnar som gör att han vägrar att ens förklara de verkliga omständigheterna som rådde under kalla kriget? Handlar det om att förminska betydelsen av att Sverige i princip var med i NATO redan vid den här tidpunkten? Är det till och med så att Gunnar försöker mörka hela denna fiktiva neutralitetspolitik som Sverige förde? Är det bara för att det faktiskt har med mörkläggningen att göra, som jag påstår?
Sedan byggs då hela Stay Behind-villospåret på med löjtnant X, vilket bara blir komiskt i sammanhanget. Någon som skulle ha haft en väldigt central roll i den svenska Stay Behind-organisationen. Någon som utbildade andra fallskärmsjägare i hemliga operationer, sabotageoperationer, kunde ta livet av folk på ett snyggt sätt. Man kan verkligen fråga sig om Gunnar läst några Hamilton-böcker på senaste tiden. Sedan skulle löjtnant X ha varit övervakad. Han kanske var i Stockholm för att han inte hade alibi för mordnatten. Ser ni verkligen inte mönstret i hur det ska hittas på nya sjuka historier bara för att förvilla i mörkläggningsarbetet? Hör ni inte hur alla de uppgifter som Gunnar för fram handlar om vad Gunnar har hört någon berätta, vad han själv tror att utredningen har hållit på med, att Gunnars uppgifter hela tiden lindas in i orden man, kanske, möjligen, tror, kan man tolka som, och självklart så ska Gunnars påhittade villospår sluta i att Stay Behind var en så hemlig organisation så att några personer hade kunnat utfört mordet trots att andra inte visste om det. Vi tar och granskar denna uppgift eftersom Gunnar redan har dragit detta kort tidigare. Vi läser en artikel från juni 2020 där Gunnar redan drar upp samma tröttsamma snack om att Stay Behind var så hemlig så ingen hade koll på varandra. Författaren Gunnar Wall, som har skrivit Mordgåtan Olof Palme och en rad andra böcker om Palmemordet, förklarar att enskilda medlemmar eller grupperingar inom Stay Behind kan ha sett Palme som en säkerhetsrisk och mördat honom utan att andra inom rörelsen visste om det. Ingen insyn i verksamheten. De som var medlemmar i Stay Behind hade inte insyn i andra delar av verksamheten. En grupp kan ha mördat Palme utan att de andra kände till det, säger Gunnar Wall. Mordet ägde rum efter några år av ubåtskränkningar. Det fanns en oro från militärt håll inför Palmes planerade resa till Moskva. En grupp inom Stay Behind kan ha uppfattat Palme som ett hot mot Sveriges säkerhetsintressen, säger han. Känns det verkligen som man behöver köpa Gunnars bok, nu när han ska hamna in samma budskap igen? En artikel som för övrigt uppenbart ska knyta ihop Engström med Stay Behind och huset han arbetade i på ett mycket utstuderat sätt. Men det är längre ner i artikeln som det mycket avgörande kommer. Det som helt tar rimligheten ur alla sjuka idéer om att Stay Behind skulle ligga bakom. De har nämligen frågat chefen om vad han tror om detta. Näringslivstoppen Kurt Stefan Giesecke, chef för Stay Behind 1978 till 1990, avvisade bestämt alla påståenden om högerextremister i organisationen och om inblandning i Palmemordet. Gripet ur luften. Varför skulle motståndsrörelsen ha intresse av en mordkomplott mot Palme? Det är helt gripet ur luften. Palme deltog ju i styrgruppens möten, sade Giesecke, som dog 2016 och tidigare var vd i Svenska Arbetsgivareföreningen och i Trygg-Hansa, till Expressen 2013. Förstår ni verkligen inte hur sjukt detta argument är? Skulle organisationens medlemmar ha haft ihjäl sin egen högt uppsatta deltagare? I en topphemlig NATO-organisation där alla medlemmarna vet att det är ryssarna som är det stora hotet. Och sedan skulle ingen veta om det var ett fåtal som låg bakom mordet. På riktigt. Det är så dumt så klockorna på Saab stannar, igen. Vidare kommer ännu en spekulativ fallskärmsjägarhistoria som handlar om en Henry. Det handlar om kidnappningar, ändra sina uppgifter, tala med Palmeutredningen, fallskärmsjägare som försvinner till Frankrike och blir legosoldat. Hör ni inte hur de Hamilton-inspirerade sagorna blir ett mönster i allt? Inlindat i att det inte är Gunnar som tror detta i första hand, utan Palmeutredningen. Genomskinligt och uppenbart upplägg. Men det är heller inte första gången Gunnar Wall kommer dragandes med jägare i någon form och att personer ska ha erbjudits pengar för att mörda Palme. Vi läser artikeln som skrevs redan för 10 år sedan när Gunnar kom dragandes med jägaren Johan. Om svenska personer som alltså skulle blivit erbjudna pengar för att mörda det egna landets statsminister
och inget skulle ha gjorts åt det. Om det överhuvudtaget är någon av de personer som Gunnar kommer med nu är mycket svårt att få grepp om. Det låter mer som att detaljer i den historien har inspirerat Gunnars påhittade fallskärmsjägare nu, som blivit mycket mer av elitsoldater. Ni får gärna bedöma själva i detaljerna. Dessa historier har absolut ingenting med mordet på Olof Palme att göra och ingenting att lägga tid och energi på. Gunnar lyfter alltså fram att det var flera olika jägarspår som militären alltså sedan har försökt släcka ner för att det blev så känsligt. Hur förklarar då Gunnar att politiska företrädare varit delaktiga i utredningsarbetet? Skulle politiker, polisen och Säpo ha tillåtit militären att själv täcka upp för inblandade deltagare i mordet? På riktigt? Sedan ber Gunnar Otto ställa en fråga om att ingen militär aktivitet startades under mordnatten, vilket Gunnar då väljer att använda som argument för att enskilda militärer, som ingen visste om, var delaktiga i mordet. Blir inte det en motsägelse i sig? Att en liten grupp enskilda och hemliga stay-behind fallskärmsjägare även skulle ha lyckats hindra en militär insats på mordnatten. Hur går det ihop? Någon får gärna förklara, men vänta tills, om några avsnitt, när vi verkligen går igenom vad som faktiskt hände militärt på mordnatten. Men att Gunnar anklagar militärer för att inte ens agera när Sveriges statsminister blir skjuten på grund av de högerströmningar som fanns på den tiden måste till och med militärer reagera på. Kan ni militärer verkligen bara sitta och bli anklagade av Gunnar för detta utan att förklara hur militärt förberett Sverige var på att få hjälp från NATO och USA om ryssarna skulle komma, och att det istället handlade om att det var just den militärt förankrade topphemliga stay-behind-rörelsen och den samtidiga övningen på mordkvällen som var motivet till hela mörkläggningen. Och att det var just därför som militären inte gjorde något alls på mordnatten. Att militära personer skulle ha ansett att Olof Palme, Sveriges statsminister, inte var värt att skydda. Det är verkligen fruktansvärda anklagelser Gunnar slänger ur sig för att sälja in sitt egna påhittade fallskärmsjägarspår med kopplingar till Stay Behind. Gunnar målar såklart upp samma bild som vi hört i alla år, att Olof sågs av många som en säkerhetsrisk, att han inte stod för Sveriges militära försvar och att det skulle vara bakgrunden till mordet. Det är nämligen precis tvärtom. Att just militären inte gjorde någonting är direkta belägg för att allt skulle tystas ner, för att inte fler oinvigda personer skulle förstå att det var en topphemlig stay-behind-övning på kvällen som skulle städas bort. Vi återkommer framöver med belägg för precis detta vad gäller militärer. På frågan om hur mycket insyn Gunnar faktiskt har haft i utredningen dyker sedan Jonas Englunds namn upp igen. Här blir det faktiskt intressant, för mig själv, om det faktiskt är Jonas Englund som Gunnar har haft kontakt med och som skulle bekräfta alla de fiktiva uppgifter som Gunnar försöker lyfta fram som en Palme-utredningssanning. Min spekulativa känsla har tidigare varit att just Jonas varit den som bland annat ställt avslöjande ledande frågor till exempelvis Ingvar Carlsson i ett förhör och verkat velat få fram mer av sanningen än andra. Om nu Jonas har ändrat sig, eller om jag haft fel känsla, får jag i så fall omvärdera hans bidrag i sammanhanget. Det är något som jag får bära med mig i den fortsatta utredningen, helt enkelt. Sedan kommer även en fråga som avslöjar Gunnar, nämligen att walkie-talkie-observationerna, som Gunnar menar tyder på Gunnars fallskärmsmordkommando, faktiskt är poliser som identifierats på plats. Det snackar Gunnar bort helt, med att finskorna aldrig skulle ha identifierat polisen och att det är en skröna. Märk väl hur händelseförloppet verkligen gick till. En av finskorna frågar alltså mannen på finska hur mycket klockan är. Känner hon då inte igen mannen och vet att han kan finska? Skulle man chansa på en gata i Sverige att börja ställa en fråga på finska till någon för att se om någon fattar? Det är alltså i själva händelseförloppet man förstår att finskan känner igen mannen som finsktalande. Det spelar ingen roll att Gunnar försöker snacka bort identifieringen.
Men det är klart att en polis identifierad vid mordplatsen med walkie-talkie och vapen passar inte in i Gunnars fallskärmsjägarbygge. Självklart ska Gunnar nu skylla på en avliden journalist för att hitta på allt om AA, men att det finns inga belägg för att det skulle vara riktigt. En skröna som haft sin spridning på nätet i många år, som Gunnar uttrycker det. Ännu en gång smutskastas oskyldiga vittnen från mordplatsen. Några som verkligen har lidit för att uppgifterna har kommit fram genom åren. Det är ett sådant ruttet agerande av den girige bokkrängande Gunnar som även han parasiterar på denna olycka genom att smutskasta helt oskyldiga medmänniskor. Här avslöjar även Otto C. enormt, som är väl medveten om att AA är identifierad och visas upp framför Rosenbad, och vid mordplatsen hade det inte varit intressant att höra vad Gunnar anser om dessa uppvisningar dagarna efter mordet. Pinsamt Otto. Sedan kommer vi då till den enda frågan som jag fick möjlighet att ställa till Gunnar, eller i alla fall inte klipptes bort. Nu ställdes frågan med flit, tvådelad, för att se om Gunnar nappade på betet. Vi lyssnar. En fråga från Postum Humanitas. Han skriver: menar Gunnar eller Palmeutredningen på fullt allvar att Stay Behind ligger bakom mordet på sin egen högt uppsatta medlem? Var Sven Aspling, som var delaktig i Stay Behind och den som Olof sist pratade med i telefon på mordkvällen, direkt medveten om att Olof om ett par timmar skulle skjutas? Ja, Sven Aspling hade alltså varit partisekreterare i Socialdemokraterna en del år innan, och han hade också varit involverad i uppbygget av det svenska Stay Behind-nätverket, det är riktigt. Han var vän med Palme och han talade med Palme under mordkvällen. Om han var sist, ja, det var väl sannolikt att han var, därför att alldeles efter det samtalet gav sig makarna Palme iväg till filmen. Men det finns så jag kanske ingen anledning att tro att Sven Aspling skulle haft någonting att göra med mordet. Och det som är viktigt att komma ihåg är väl helt enkelt det att det speciella med Stay Behind-nätverket var att det var ett officiellt icke-existerande nätverk som hade sina trådar ända upp, högst upp i staten och in i näringslivet och ner på basnivå på olika sätt, och där alltihopa var så hemligt att det fanns inte någon form av dokumentation som är åtkomlig överhuvudtaget. Ingen som kunde ha överblicken över hela detta nätverk, så att vad som hände i någon del av det nätverket behövde andra personer inte ha någon kunskap om. Däremot är det självklart så att eftersom Stay Behind-nätverket var hemligt, var ju det att överhuvudtaget inleda någon sorts utredning av det nätverket var ju naturligtvis väldigt invecklat, speciellt på 80-talet. Så att det blev ju så att säga inte utrett då. Men utifrån det kan man inte dra slutsatsen att alla personer som hade någon roll i det här nätverket skulle ha haft insyn i vad alla andra gjorde. Liksom det var ju långt ifrån sanningen. En till fråga från Postum Humanitas. Vad finns det ens för belägg för att Stig Engström skulle ha någon som helst koppling till Stay Behind förutom platsen som han råkade arbeta över på innan han skulle på semester? Inga belägg som jag kan säga. Kul att det är så många Det handlar alltså både om att Stay Behind-medlemmar skulle ge sig på Olof som medlem och att då Sven Aspling skulle ha varit medveten om mordet. Som tur är för Gunnar bekräftar han uppgifterna om Sven Aspling, men sedan kommer den långa harangen ännu en gång om att Stay Behind-organisationen var så hemlig att ingen visste vad de andra gjorde och därför kunde ha legat bakom mordet. Självklart undviker Gunnar huvudfrågan, vilket var precis det jag ville avslöja, nämligen om Stay Behinds medlemmar skulle ge sig på sin egen högt uppsatta medlem. Alltså de som visste att det var en NATO-organisation, att allt var förankrat i regering och Palme själv, och att hotet var ryssarna. Som vi redan redovisat så påstår alltså Gunnar, inte Palmeutredningen, att medlemmar i Stay Behind, som absolut var för NATO, skulle ge sig på sin egen högt uppsatta medlem,
och gå emot hela rörelsen de var med i och mot hela ledningen för Stay Behind, bara för att de själva tyckte att Olof var en säkerhetsrisk i den topphemliga och dolda alliansen med NATO. Det här är så pinsamt av Gunnar, så jag tror att han faktiskt borde ställa skorna på hyllan nu. Precis som jag uppmanade honom att göra med sin blogg i somras, när det blev så uppenbart hur Gunnar, Kjellberg och Hasselbom hade kokat ihop ett angrepp på Stocklassa och Björkdal sedan en lång tid tillbaka. Sedan kommer min extra fråga om kopplingen mellan Engström och Stay Behind. Som Gunnar såklart enkelt avvärjer. Frågan var såklart ställd mot de uppgifter som Gunnar kommer med och inte Gunnars egna uppfattning. Frågan skulle då såklart ha formulerats som varför Gunnars uppfattning är att Palmeskenutredningen ens skulle ha trott att det fanns en koppling mellan Engström och Stay Behind. Det finns nämligen inte en chans att de trodde på detta. Palmeskenutredningen var såklart väl medvetna om att Stig var det flyende och förväxlade vittnet som sprang för livet upp på åsen och sedan stoppade en polisbil på Kungsgatan så fort han fick möjlighet, så vi kunde få en hederlig poliskommissarie till mordplatsen på mordkvällen. En helt ovärderlig insats av Engström och Söderström denna kväll, visade det sig. Gunnars fortsatta hån och idiotförklaringar om hur Palmeutredningen skulle ha arbetat och vad de trodde spränger alla gränser för förtal. Klart Gunnar vet att han aldrig kommer att få mothugg så länge sanningen inte kommer fram. Men det är ett högt spel Gunnar spelar. Sedan kommer frågan om presskonferensen, där Gunnar för ett långt resonemang och faktiskt nämner uppgifterna och utpekandet från Mårten, men samtidigt då menar att åklagaren inte skulle ha trott på de uppgifterna och därför lagt allt sitt fokus på vittnena Jeppsson och Nieminen. Här undviker såklart Gunnar att nämna något om varför åklagaren just valde ut dessa vittnen, om han inte trodde på Mårtens historia. Speciellt som Gunnar redan själv förminskar dessa vittnen för att hålla kvar Engström vid mordplatsen. Allt för att sälja in sitt Stay Behind-organiserade fallskärmsjägarebygge. Vidare kommer det rimligen redan planerade uppdragandet om Sven Aner och hans tillbakadragande om polisspåret. Precis som alla andra, podden med mera, så ska dokumenten finnas tillgängliga och då blir vi till en sanning. Men det finns ingen som ens ifrågasätter själva innehållet i uppgifterna. Jag har redan i många sammanhang förklarat att analyserar man uppgifterna, Svens normala sätt att formulera sig, grammatiska förmåga, så finns det ingen rimlig möjlighet att Sven har skrivit det som finns. Snälla, ställ er själva frågan. Varför skulle Sven överge ett så viktigt spår som han slogs för så hårt under så många år och till och med utmanade A att stämma honom så han kunde gå till botten med uppgifterna bara för att Finlandsresan, där finskorna berättade historien, hade skett en annan månad? Det finns ingen rimlighet i det. Speciellt inte om man grottat ner sig i Svens material och läst igenom hans böcker. Självklart har detta skett utan Svens vetskap och något Sven inte längre kan berätta sanningen kring. Förstår ni inte nu varför Palmemordsarkivet är en del av det hela? Eftersom så få verkar kunna läsa innantill av det jag sedan snart 1 år redan har antecknat om detta i min utredning, så bifogar jag texten här. Det finns en uppgift om att Sven Aner tog tillbaka hela detta med utpekandet av A och finskorna. Ett mycket märkligt dokument som finns i MOP-arkivets PU-material. Daterat runt 2017. Att programledaren i podden Palmemordet lyfter fram just detta dokument som bevis tänder varningsklockor direkt, och som jag tidigare beskrivit så blir det då intressant att analysera vidare kring. Går man igenom detta dokument ser det inte ut som Sven har skrivit det. Det är slarvigt skrivet, stavfel och otydligt. Jämför man med Svens andra dokument blir det ännu märkligare. Speciellt i de som är adresserade till myndigheter. De är alltid väldigt skarpa och tydliga. På Svens blogg finns även en beställning på handlingar rörande AA och hans hustru och finskorna från 2016, vilket verkligen inte borde tyda på att Sven har gett upp spåret. Visst kan Sven ha blivit äldre på 1 år och ändrat sig,
Men han skriver fortfarande ett brev till Christer Petersson senare 2017 och nämner inget om att ta tillbaka något då. Tittar man sedan på innehållet så är ett av argumenten som lyfts fram att han skulle trott att det var lögner har att göra med vilken tidpunkt detta med Finlandsbåten skulle hänt. På sommaren eller flera månader senare. Fast läser man efterföljande information så var detta bara en uppskattning i Claes Hedbergs bok och inget som borde varit så avgörande. Skulle verkligen Sven, efter så många års utpekande och önskan om att bli stämd, bara vändas på en mycket osäker detalj i sammanhanget? Det tror inte jag, som lärt känna Sven lite mer nu. Även formuleringarna om hur han skulle blivit lurad är mycket märkliga för att vara Svens formuleringssätt. Jag är mycket skeptisk till detta. För mig är det någon annan som satt ihop ett dokument och fört in detta som en dementi i utredningen för att avfärda detta spår efter Svens bortgång. Vidare svarar Gunnar på frågorna att man ska läsa hans bok. Vilket innebär att man då ska köpa den och Gunnar kan håva in nya pengar på att parasitera på mordet genom att vara en del av mörkläggningen. Gunnar kan väl snart även förvänta sig en ny guldspade som de verkar slänga efter alla mörkläggningsböcker kring mordet. Uppenbarligen är den fria, opartiska och sanningssökande journalismen i Sverige nämligen död. Och oskyldigt drabbade vittnen dras fortfarande ner i smutsen för varje dag som går. Avslutningsvis ska det då bli intressant hur Gunnar ser på mörkläggningen och vilka som ligger bakom. Självklart blir det VM i svävande och generaliserande svar när olika krafter vid olika tidpunkter har haft sina motiv. Det är här det är på sin plats att fråga de övergripande frågorna. Varför skulle regeringen ställa upp på att skydda Gunnars enskilda fallskärmsjägare? Varför berättar inte Lisbeth om mötet vid reklampelaren med Gunnars fallskärmsjägare? Varför skulle Lisbeth och Mårten peka ut en blandmissbrukare från Sollentuna i domstol för Gunnars fallskärmsjägare? Varför skulle Säpo och polisen terrorisera vittnet Anna Hage för Gunnars fallskärmsjägare? Varför skulle Mårten till föräldrarnas lägenhet när hans far blivit skjuten innan han åker till sjukhuset för Gunnars fallskärmsjägares skull? Varför skulle SVT via olika klipp tiden efter mordet locka in vittnen genom att visa upp personer som var på Sveavägen på mordkvällen för Gunnars fallskärmsjägare? Hoppas ni förstår att det är avsaknad av förklaringar på all den dynga som Gunnar lyfter fram, som man förstår vilka andra mer relevanta belägg som faktiskt finns för vad som hände på mordkvällen. Tro mig. Gunnar vet precis vad som har hänt, när det hänt, och vilka som gjort vad. Att kunna undvika sanningen och det verkliga händelseförloppet på det sätt som Gunnar gör kan man bara göra om man vet vad som verkligen hänt. Det är precis det som avslöjar Gunnar i hans formuleringar. Mitt tips är fortfarande: har du ett genuint intresse av att lösa mordet så är det mycket bättre att lära sig tolka dessa knep än att försöka gräva ner sig i det ofantliga och redan manipulerade Palmeskenutredningsmaterialet för att få fram sanningen och det verkliga händelseförloppet. Mot slutet kommer faktiskt en bra fråga om Gunnar inte tror på några av de sanningar som lyfts fram. Om gärningsmannen inte sprang upp för trapporna och så vidare. Här blir det typiskt för Gunnars sätt. Gunnar svarar med ett helt annat exempel. Den om Holmers citat. Uppenbart och genomskinligt. Det kallas att svara undvikande. Hade Otto varit journalist hade han såklart frågat om Gunnars uppfattningar om det andra han faktiskt frågade om. Bara för att i alla fall få Gunnars svar på de olika officiella sanningarna. Gör Otto det? Nej, istället jamsar Otto med och inte heller har hittat vart citatet skulle ha kommit från. Det viktiga är vad som läses upp i KU, som personen läser innantill och som Holmér undviker att svara på. Att Gunnar och Otto viftar bort detta mycket viktiga och relevanta, som Holmér uttryckt, säger mer om Gunnar och Otto och om hela denna PR-kampanj än om något annat. Avslutningsvis ställs även frågan som verkligen gör bort Gunnar helt.
Gunnar svarar igen att han tror att åklagaren Christer Petersson menade Engström när han snackade med Veckans brott och var så optimistisk om att presentera sanningen. Vi har tagit upp detta i snart alla videos på kanalen, men det går inte att undvika att göra det igen. Åklagarens kommande besked i åtalsfrågan kan aldrig ha gällt en redan avliden Engström. Det går inte att åtala en redan avliden person, det vet den erfarne åklagaren, därför kan det inte ha varit det som det kommande beskedet handlade om. Punkt. Hoppas ni nu förstår hur officiella sanningar skrivs. Även om du är en åklagare som verkligen ansträngt dig för att få fram sanningen till slut, men i samband med det helt tystas ner. Du får sitta med en osynlig dumstrut på en presskonferens, medan din egen spaningsledare tycker något annat är mycket mer intressant än att peka ut en helt oskyldig person för ett så allvarligt brott som ett statsministermord. Åklagaren gjorde detta smutsiga tilltag genom att självbedrägligt, i alla fall, använda 2 vittnen som faktiskt hade sett den flyende och förväxlade Engström springa, där han gjorde. Nu får samma pensionerade åklagare sitta och lyssna och bara ta emot när Gunnar Wall kommer med fruktansvärda anklagelser om vad det egentligen handlade om och hur dum Christer Petersson faktiskt målas ut som. Det kan inte vara roligt att leva med resten av livet. Vilket land har vi egentligen när även engagerade myndighetsutövare slängs på högen över idiotförklarade och förbrukade människor när mörkläggningen bara fortsätter? Då giriga parasiter fortsätter med sitt smutsiga korståg och får reklam i alla de kanaler som finns tillgängliga för att bedra folk att betala för sin egen hjärntvättning. Vilket samhälle kommer vi till slut få? Är det verkligen värt det? När räcker det? En möjlig förklaring till Gunnars egna motiverade sanning summeras rimligen väldigt bra i det han själv säger när han får frågan om skillnaderna mot det som Stocklassa har skrivit. Gunnar säger: jag försöker skriva om utredningen och drar slutsatser som är väl förankrade i fakta. Jag försöker inte chansa på att jag hittat en lösning. Om detta just är det självförhärligande, självbedrägeri som Gunnar ägnar sig åt för att kunna leva med sig själv får väl framtiden utvisa. Fördelen med en äldre Gunnar är att han följer såklart tydliga mönster i sitt resonemang och sina formuleringar. Det är därför det snabbt går att avgöra om Gunnar skrivit något, som jag tog upp på hans blogg. Gunnar har skrivit väldigt mycket som man redan kan dra nytta av, och hur han formulerar sig och förminskar viktiga detaljer och lägger fokus på helt irrelevanta detaljer blir uppenbart i hans utsagor. Det är därför, precis som med podden Palmemordet, som det blir så enkelt att förstå när en uppgift är intressant att gräva vidare i, för det sitter i ryggmärgen på dessa att försöka förminska uppgifterna, linda in dem och vifta bort dem. Så summerar vi avsnittet, så går det inte att kalla detta någon form av intervju. Gunnar har skrivit sitt eget manus och Ottos frågor. Det är uppenbart när Otto sitter och läser frågorna med fingret. Han stakar sig på orden så till den grad att det aldrig kan vara han själv som skrivit dem. Otto missar att Gunnar redan svarat på nästa fråga i sitt resonemang, och det avslöjar såklart även att det är Gunnar som formulerat den röda tråden och frågorna i den. Det är en enda monolog av Gunnar, och uppskattningsvis står alltså Gunnar för 90% av innehållet, eftersom Otto även läser upp Gunnars inledande text i boken och Gunnars frågor. Den enda spontana frågan som Otto kom på handlade om att Gunnar och Sven skulle ha bott i närheten av varandra. Då säger till och med Otto att frågan är spontan. Frågestunden innehöll frågor från andra personer som Otto högläser. Rimligen har någon annan än Otto redigerat bort sämre svar, baserat på alla klipp som gjorts i videon, precis som Johan L. granskade Ottos video vid Palmemordskonferensen. Frågan är då vad Otto bidragit med överhuvudtaget. Har han laddat upp videon till sin kanal, den med alla prenumeranter? Har då Otto varit journalistiskt granskande i de uppgifter som Gunnar kommer med? Absolut inte. Det är nämligen det som avslöjar att det här bara är ännu en PR-kampanj.
Så, det går bara inte att undvika att kommentera Otto i detta sammanhang. Visst slänger Otto in körsbärsplocka en bit in i programmet som rimligen kommer från min Poeten-video. Det blir alltså en mycket pinsam uppvisning av det jag tidigare beskrivit på kanalen med att använda en så kallad målvakt för att helt presentera det man själv vill fast det ska se ut som någon annan gör det. Genomskinligt och uppenbart. Hoppas att ni förra veckan tittade på klippet från Nile City. Det avslöjar verkligen hur det går till. Det har jag även informerat om på kanalen för att alla ska kunna ta del av informationen. Det här skrev jag. Sorry, det går knappt att kalla detta en intervju, Otto. Hur mycket jag än vill tro gott om dina ambitioner och vad du bedyrat för mig personligen. Det är en lång monolog av Gunnar, där du sitter som en målvakt och bara ställer de frågor som Gunnar själv förberett dig på. Det är väldigt avslöjande när din nästa fråga du läser innantill på pappret är den som Gunnar precis redan svarat på. Dina frågor är alltså förberedda av Gunnar för precis det som han vill prata om. Det är uppenbart att du blivit instruerad att högläsa frågorna helt ordagrant. Inga frågor får komma utanför ämnet och Gunnars röda tråd. I frågestunden har Gunnar fått förbereda svaren och sedan klipps vissa av frågorna och svaren bort. Men tack för att du i alla fall lät någon fråga, av alla de jag skickade till dig, vara kvar i videon. Min fråga om Stay Behind och om det gick att kontrollera ledde i alla fall till att Gunnar föll i fällan. Citerar Expressen där Gunnar svamlar på exakt samma sätt som för dig. Ingen insyn i verksamheten. De som var medlemmar i Stay Behind hade inte insyn i andra delar av verksamheten. En grupp kan ha mördat Palme utan att de andra kände till det, säger Gunnar Wall. Varför ställer du inte ens Gunnar mot väggen när till och med chefen för Stay Behind, på den tiden, uppger? Näringslivstoppen Kurt Stefan Giesecke, chef för Stay Behind 1978 till 1990, avvisade bestämt alla påståenden om högerextremister i organisationen och om inblandning i Palmemordet. Gripet ur luften. Varför skulle motståndsrörelsen ha intresse av en mordkomplott mot Palme? Det är helt gripet ur luften. Palme deltog ju i styrgruppens möten, sade Giesecke, som dog 2016 och tidigare var vd i Svenska Arbetsgivareföreningen och i Trygg-Hansa, till Expressen 2013. Är det inte helt orimligt även för dig, Otto, att Stay Behind aldrig kunde ha varit inblandad i något mot Palme, som Gunnar påstår i sitt konspiratoriska svammel, med anonyma fallskärmsjägare? Tyvärr ställer du inte heller Gunnar mot väggen om ett av de allra viktigaste uppgifterna som finns med i nästintill varenda video på min kanal som du följt. Varför, kommande besked i åtalsfrågan, aldrig kunde ha gällt Stig Engström, när Gunnar fortfarande påstår att det var Stig som åklagaren skulle ha menat vid detta samtal. Det avslöjar tyvärr dig, Otto, att du inte ens ställer grundläggande kritiska frågor till Gunnars märkliga påståenden, trots att du vet annat. Att avsnittet är så pass klippt avslöjar också att det är mycket intressant som tagits bort. Du får gärna delge råmaterialet med det bortklippta, på samma sätt som jag delgav dig Thomas Gs och Timmes diskussion om dig, som plockades bort från nätet, som du ville ha. Det är sorgligt att du bidrar till Gunnars fortsatta mörkläggning av det verkliga händelseförloppet och hans giriga PR-kampanj för att fortsätta sko sig på denna tragiska händelse. De skäl du har för detta, Otto, kommer du att få leva med framöver. Jag hoppas bara inte att det är av rent ekonomiska. Kommentarer till min kommentar blir som oftast från personer som har svårt att ta till sig av faktiska argument och som tillhör Gunnars supporterskara. När man förklarar sig och ställer motfrågor får man inga fler svar. Mönstret börjar bli välbekant. Eftersom jag nu endast fick 1,5 fråga uppläst, så redogör jag här också för vad jag skickade till Otto inför den så kallade utfrågningen med Gunnar. Här har ni mejlet med alla de frågor som jag skickade till Otto och som han valde att inte fråga eller som klipptes bort. Tjena, Otto. Hoppas du är okej. Eftersom du efterfrågar frågor till Gunnar, trots att ingen läst boken än, så skickar jag över några som du kan ställa.
Självklart blir det svårt att ställa frågor på ett underlag som inte ens kommit ut än, vilket jag misstänker är hela poängen, eftersom det då inte kan bli några konkreta detaljfrågor som Gunnar behöver svara på. Dessa kommer såklart tvättas väl innan boken ska få sin självklara PR i podden framöver. Därför får frågorna här bli breda än så länge, med gissningar om vilka bortförklaringar som det ska skyllas på som ligger bakom mordet. Frågor. Menar Gunnar, eller PU, på fullt allvar att Stay Behind ligger bakom mordet på sin egen högt uppsatta medlem? Var Sven Aspling, som var delaktig i Stay Behind, och den som Olof sist pratade med i telefon på mordkvällen, direkt medveten om att Olof om ett par timmar skulle skjutas? Vad finns det ens för belägg för att Stig Engström skulle ha någon som helst koppling till Stay Behind förutom platsen som han råkade arbeta över på innan han skulle på semester? Om nu Stig blev utsedd till syndabock, vad blev då Christer Pettersson? Menar Gunnar att Lisbeth avsiktligt och medvetet pekat ut Christer P för att skydda en konspiration av några få? Vad säger Gunnar då om Walter Kirisits och Viktor Gunnarsson då? Personer som utpekades som syndabockar redan tiden efter mordet. Har mörkläggningen då pågått ända sedan mordkvällen? Varför skulle då Lisbeth och Mårten hjälpa till att dölja en konspiration och peka ut en syndabock? Varför lyfte åklagaren bara fram vittnen Nieminen och Jeppsson på presskonferensen, när han hade en hel fiktiv bok att välja och vraka ur? Just de vittnen som hade unika detaljer om det flyende vittnet Stig, som keps och handledsväska. Hur förklarar Gunnar, åklagarens, kommande besked i åtalsfrågan, som han uppgav över telefon till Veckans brott? Hade åklagaren alltså tänkt avslöja en konspiration med just nu levande personer? Han kan väl fortfarande inte åtala en avliden. Vilka skulle de ha varit i så fall, om det inte handlar om en förhandling med sydafrikanerna? Hur förklarar Gunnar Stigs uppenbara lögner den första stunden efter mordet, som förändras mellan förhören, allt efter hur medieinformationen har förändrats? Varför är det inget vittne som styrker Stigs uppgifter den första tiden efter skotten som Gunnar och hans gäng lyft fram i en debattartikel? Vad menar Gunnar är poängen var med Stigs egna artikel i Skydd och säkerhet? Varför uppmanar Holmér gänget att köra Engström i botten innan åklagarna sätter klorna i honom, menar Gunnar? Var Holmér inblandad i konspirationen med Stay Behind? Vem var det i Gunnars värld, i blå jacka, som paret mötte vid reklampelaren, som vittnet Delsborn såg samtala med varandra och placera information? En uppgift han 13 år senare fortfarande står bakom. Varför vägrar Gunnar låta någon lägga upp en bild på en möjlig grannman i blå jacka på hans blogg? Varför godtar Gunnar förklaringen från taxichauffören på Kungsgatan om vad han gjorde på mordkvällen, när det inte på några punkter stämmer med vad Gösta Söderström uppgav om hur det gick till och vart det skedde? Hur förklarar Gunnar Göstas uppgivna tid för ankomsten till mordplatsen och tid för när områdeslarmet gick ut? Hur förklarar Gunnar att poliskommissarie Jerker Söderblom i sitt PM ringade in ett område för de inblandade i mordet som kom från ett sydländskt område söder om Bulgarien med sin konspirationsteori? Till det Otto, tror du verkligen på allvar att Gunnar kommer att berätta vad som verkligen hände på mordkvällen, trots att han vet? Fattar du inte att skendebatten, om se som GM eller inte, bara handlar om att flytta fokus till något helt annat än mordet? Ställer du verkligen upp på hur Björkdal och Stocklassa blev behandlade på Gunnars blogg av mobben efter tv-serien, när viktig information om Sverige och Sydafrikas locket på kom fram? Antar att frågorna i detta mejl och hur du hanterar situationen framöver kommer att avgöra var du står i sammanhanget. Speciellt som du vägrat svara på många av mina direkta frågor till dig tidigare och uppvisat tydliga tendenser på att vara en PR-laki i samband med Palmemordskonferensen. I min snäva värld av motivbilder är du väl medveten om vad du gör eller helt förblindad / utnyttjad av mörkläggarna? Antar att den kommande tiden avgör vilket det är. Obs! Det har inget med det jag för fram att göra, du får tro vad du vill. Men avsaknaden av rimliga motbelägg eller ett nyfiket intresse för en mycket relevant kunskap som grund säger fortfarande en hel del. Hoppas att alla kan förstå
min frustrerande ton, lite bättre. Så, innan nu alla går igång och kritiserar mig för att även ge mig på Otto för det han gjort. Så ska ni veta att just Otto har jag gett enormt många chanser att förklara sig. Det har ingenting att göra med att han inte tror på det jag för fram. Det har bara att göra med att Otto ställer frågor om detaljer, men svarar aldrig själv på direkta frågor. Jag har frågat Otto om vad Jeppsson säger om mannen som springer upp för trapporna, det som ljudförvrängaren skruvat fram. Otto har lovat att bättra sig under en mycket lång tid, men avsaknaden av svar på relevanta frågor är enorm. Jag har delgivit Otto videoklipp där han omnämns, som inte längre finns tillgängliga. Jag har bett om bilder från mordnatten, som Otto uppenbarligen har i sina videos, men inte fått något. Nu när Otto är uppsatt på min svarta lista, över personer som ger sig på de redan drabbade oskyldiga vittnena från mordkvällen, får han en sista möjlighet att förklara sig via de upparbetade vägarna som vi tidigare har kommunicerat via. Tills vidare utgår jag nu ifrån att det är Gunnar och andra som har swishat desperata Otto för att han ska gå med på att vara pinsam målvakt med dumstrut och en PR-lakej. Det är väl ändå inte så att Otto har provision på försäljningen av Gunnars bok, eller? Är det sedan någon som vill ta del av vår kommunikation genom åren, så redogör jag gärna för den, så får alla bilda sig en egen uppfattning om hur saker verkligen ligger till. När väl detta avsnitt skrivs har även podden haft ett första avsnitt med Gunnar. Det var knappt pengarna tillbaka på oddset för att även Gunnar skulle dyka upp i podden och få reklam för sin bok, vilket jag tydliggjorde i mitt mejl till Otto. Kan redogöra lite noggrannare kring de avsnitten framöver, men återigen är det långa monologer av Gunnar med exakt samma innehåll och ett helt undvikande beteende så fort Borgnäs och Sydafrika kommer på tal. Antar att alla Gunnars villospår med fallskärmsjägarhistorier i Hamiltonanda kommer i nästa del av podden. Så var det något som stack ut i podden? Inte direkt. Det blev ännu mer villospårs-VM. Nu dök Ivan von Beersham, ingenjören Alf Enerström, upp igen. Programledaren lyckades med en ledande fråga med 2 stycken ordet konspirationsteorier i när det gäller Olofs personakt. Sonny Björk ska hyllas igen som så kompetent. Allt är mer eller mindre som vanligt i ett mörkläggande podden-avsnitt. Förminskningar av vittnens uppgifter om andra vittnen. Ett märkligt belägg för Gunnars påhitt att Engström skulle ha hört Söderström vara brysk mot Lisbeth, som såklart är helt rimligt tidsmässigt, trots att Engström sprungit runt flera kvarter eftersom den händelsen utspelar sig cirka 10 minuter efter skotten. När både Söderström och Engström är tillbaka på mordplatsen. Är det förresten inte uppenbart även för er att i samband med Palmemordskonferensen så planerades några uppenbara aktiviteter som nu ska basuneras ut i alla de kanaler som finns tillgängliga? Den uppenbara skendebatten om Engströms varande eller inte som gärningsman är det som fortfarande tar upp allt utrymme. När Engström bara är ett förväxlat och flyende vittne som inte har något med mordet eller den 37 år gamla mörkläggningen att göra. Det handlar bara om att flytta fokus från sanningen och det som är relevant. Vilket vi återkommer till mer framöver. Men när det gäller att stå upp för de redan utsatta vittnena och uppgifterna om just Engström bör ni ta en ordentlig funderare och bestämma er för en uppfattning. Det är nämligen här man måste ta ställning. Antingen tror man på Gunnar Wall och hans entourage som håller kvar Engström på mordplatsen trots alla uppenbara lögner och förändringar i uppgifter från Engström, eller så väljer man Lars Borgnäs och mig som menar att Engström såklart inte är gärningsmannen men är den som springer upp för trapporna till låsen. Det går inte att tro både och. Det är nämligen mycket provocerande med alla de som hyllar Borgnäs och Wall i samma mening. Dessa 2 herrar kan nämligen inte vara längre från varandra rent sanningssökarmässigt. Borgnäs har kämpat i alla år att ställa makthavaren mot väggen,
så att vi ens hade möjligheten att reda ut den här soppan, över 30 år senare. Det är Borgnäs som har kommit med alla de avgörande uppgifterna från vittnen och vad utredningen egentligen höll på med. Wall har bara mörklagt och förstört för alla genom åren med sin mörka läggning. Vänligen, nämn aldrig mer Borgnäs och Wall i samma mening. Det är verkligen ett hån mot hjälten Borgnäs, och så slipper du också blotta din egen okunskap. Gunnars bok med de egna teorier som han själv försöker saluföra, som inte har någonting med Palmeskenutredningen att göra, är faktiskt ett patetiskt bidrag som enkelt går att avfärda genom att analysera förhören och granska uppgifter från andra. Förstår ni inte att Gunnar absolut inte kommer att komma med några verkliga avslöjanden? Han kommer att låtsas försvara Engström i skendebatten som redan pågått i flera år. Allt för att trötta ut alla intresserade. De ska heja på Gunnar, som försvarar vittnet Engström på helt felaktiga grunder, samtidigt som Gunnar skrattar hela vägen till banken för att han bedrar och girigt lyckats lura av ännu fler Palmemordsintresserade pengar. Vi får bara hoppas att detta är det sista pinsamma rycket från den äldre herren, så kan vi fokusera på sanningen och det verkliga händelseförloppet framöver. Nu kommer jag såklart inte köpa boken, och jag har ju tidigare uppmanat andra, tänkande och kritiska personer att inte göra det. Jag har haft en tanke om att skaffa den för att bränna den offentligt, som är populärt nu för tiden, men har haft svårt att bestämma mig framför vilken relevant byggnad detta skulle ske i så fall. Vet inte om något på Kungsholmen skulle vara passande. Något på Sveavägen. Utanför Rosenbad. Tveksamt, kanske blir problem med ett tillstånd då? Vad tror ni om det? Andra bra förslag?